Jag heter Maja Vergara. Jag är barnmorska från Stockholm, Sverige. Jag jobbar för Läkare utan gränser och jag jobbar i Kabul, Afghanistan. Jag jobbar i ett område som heter Ahmashahabad som ligger i östra Kabul. Kvinnor här föder rätt så många barn. Och i och med många barn så finns det också mer risker med förlossningar. Så det vi har gjort är att vi har gjort det här från ett litet sjukhus till ett mycket större sjukhus. För vården är gratis, vården är bra, medicinerna är gratis och vi tar inte betalt för någonting. Så att göra sjukvården tillgänglig för en helt vanlig familj, en helt vanlig kvinna, en helt vanlig man. Det är den stora skillnaden som Läkare utan gränser gör i Afghanistan just nu.